Hop la hoop! Hop la hoop! Kom igjen! Hop la hoop! Titta på, titta till få! Kom igjen! Fortsätt! Fortsätt lite! Så är bra! Framåt! Framåt! Lyft den! Lyft! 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 Jobba! Jobba! Rör dig! Och så har poäng lika, ni går upp med 9 poäng. Vad är det där med hade? 9 poäng. Bravo! Andas! Nästan! Hussein, koppla armen! Koppla armen! Koppla armen, Hussein! Går det fort? Det är bara frågan vilken matta vi ska ta först. Det är matta 3. Det där har vi stegrare. Farsan Daoud, Eskilstuna. Farsan Daoud, Eskilstuna. Fortsätter vi på matta 3 med match 1-0-3. Snattar 26 kilo. Elvin Grejer, Eskilstuna. Möte Kalle Aspling, Heby. Fortsätter vi på matta 2 och det är mycket svårt. Max Karlsson, Enköping, som säger att jag får teknik och läsning.